Nu ska vi se. Nu är vi tillbaka vid den här hinken som jag satte på för ett par veckor sedan. Och vi har varit i Spanien ett par dagar. Så nu ska vi se vad som har hänt under den här. Vill du ta av stenen, Bianca? Det går bra. Släpp den vid sidan bara. Och så kan ni lyfta på hinken. Oj! Oj, oj, oj. Oj, ser du Isak? Titta. Ja. Det blir väl en fin paj det här. Och jag ser redan två sniglar. Oj, oj, oj. Jag ser redan en spindel. Om man ser här nu så är det ju precis det här som händer när man har en tunna på. Det är att skälkarna blir jätteljusa och fina och väldigt mela. De går liksom bara att vicka av. Det här blir en supergod kaka idag. Och ja. En sak också. Det är att de här skälkarna, de blir liksom ljusrosa. Precis. Så de är godare än vanliga. Exakt. Och de är godare när man har odlat dem själv. Ja. Helt rätt. Och Isak står här och bankar på en med den busken. Ja. Men du Bianca, ska vi plocka några då? Ja. Det gör vi va? Ja. Hej då! Hej då!